Här i min förrödda äppelodling är det tänkt att jag ska odla tomater i år. Det blir 4 rader med ungefär 50 plantor i varje. Det är idag 13 april. Det är hög tid att så mina tomatplantor, för om 67 veckor i slutet på maj så ska jag plantera ut dem här. Så ner till växthuset och förbered såbrätterna. Sådden av tomatplantorna, det gör jag i sådana här såbrätten. Jag har ganska gott om dem eftersom en gång i tiden var ju planen att jag skulle försörja mig på odling. Så har det inte blivit. Utrustningen finns kvar. De har flera fördelar. Först ska jag börja med att fylla dem med jord. Här har jag en blandning av såjord och plantjord. Egentligen ska man ha såjord alltihopa för att det inte ska vara för starkt för de små fina rötterna. Men man tager vad man haver, och blir det inte optimalt så är jag inte beroende av det här för min försörjning. Som ni ser, det är ganska lätt att fylla de här brätterna med jord. Bara breda ut dem. Och sedan så finns det ytterligare en fördel med de här. Det är att när sedan de små tomatplantorna ska planteras om så har jag ett uttrycksbrätte. Ska se om jag har det här i närheten. Oj. Så här ser det ut. Ja. Har legat i växthuset under vintern. Det fungerar så att när de här små plantorna här är full av små plantor så bara sätter man det på det här brättet som är avpassat efter de små cellerna här. Och då trycker den upp plantorna så det bara är att plocka dem en och en och sätta ut dem eller plantera om dem i större krukor. Så, 4 såbrätten klara. Nu är det dags för sådd och då går jag upp till labbet för nu ska jag ha lite temperatur på sådden. Nu är det ju lite kaos här inne. Det beror på att efter att produktionen var klar och jag hade städat och diskat undan det så har det här utrymmet blivit lite av ett förvaringsutrymme. Men det har en fördel, eftersom det inte är en livsmedelslokal för tillfället så kan jag ta in såbrätterna och så här inne och dra upp temperaturen. Nu är det så dags för sådd. Jag har redan sådd den första här. Det är Ida Gold. En tomat som är framtagen för att vara extra tidig. 58 dagar utvecklingstid. Det betyder i princip att teoretiskt från sådd till första skörd ska det gå 58 dagar, alltså 2 månader. I verkligheten ser ju sällan sån ut, för det är sällan det är perfekta förhållanden. Speciellt som jag ska odla på friland. Nästa sort jag har här är Rishka. Det är också en busktomat. Den har fördelen med att vara ganska motståndskraftig mot bladmögel och en del andra sjukdomar. Nu hoppas jag inte att jag ska drabbas av sånt här. Men man vet aldrig. Och jag vill ju prova lite olika sorter. Som ni ser, fröer är billigt. Jag köper inte portionsförpackningar för det här utan 1 grams. Och tomater har en frövikt på ungefär 300 gram. Eller 300 fröer per gram. Så köper jag 1 gram så har jag gott om fröer. Så jag lägger ner ett par stycken i varje hål. Jag har så tryckt hål i det här fröbrättet, såbrättet. Och jag gör det ungefär 1 centimeter djupt. Sen är det ju lite pill med det här. Men det är det som alltid med fröer. Det är en fördel ändå. Tomatfröer är ju hanterbar storlek. Till skillnad till exempel om du oregano som är extremt. Man har kanske frövikter på flera tusen frön per gram. Och då får man ha ganska god syn för att det ska fungera. Men jag sätter alltså de här på ungefär 1 centimeters djup.
Pilla ner dem. Och ett par fröer i varje hål. Och som sagt, ungefär 2 månader tills jag kan börja skörda de här. Om allting går som det ska. Nu, fröerna är nerpetade. Nästa steg är att packa de här. Då är det att man måste se till att jorden har kontakt med fröerna. Det ska inte vara hårt packat så de får svårt att ta sig upp eller sprida rötterna. Men jorden måste ha kontakt med fröerna. Och det fungerar på det här sättet. Sen tomater. Jag väntar nu ungefär 1 till 2 veckor så kommer jag börja se små skott på de här. De kommer upp i jorden. Och efter det, den här första tiden, fram tills uppkomsten, alltså för själva när fröna ska gro, så vill man ha ganska varmt. Jag kommer att kosta på mig lite elektricitet här ute i labbet och höja temperaturen här inne till kanske 25 grader under en veckas tid för att ge dem en bra start, de här små tomatfröerna. Och det betyder att efter den första veckan då, eller till uppkomst, så behöver de ju inget ljus heller. De är ju nere i jorden. Så jag behöver inte sätta upp växtbelysningen. Den kommer istället i nästa avsnitt. När de har kommit upp och så kommer de behöva ljus, och då sänker jag temperaturen till 18 grader här ute istället. Det är ju fördelen med att ha en separat lokal här för växterna, eftersom då kan jag se till att få dem ha precis rätt temperatur. Jag kommer också plantera om dem här. Jag skulle gissa om ungefär 7 veckor räknar jag med att plantera ut dem, alltså i slutet på maj. Och det betyder att jag kommer att plantera om dem en gång under den här tiden. Och det är när först kommer ju jaktbladen, det är 2 stycken blanka blad, och sen kommer de riktiga bladen. Och när plantorna har kommit upp så att de är små planter, då kommer jag plantera om de här i små 1 deciliters krukor istället. Och där kommer de att stå till utplanteringen. Jag har ju ytterligare 2 stycken varianter på tomat. Det ena, det är Bellstar, en ursprungligen kanadensisk sort. Ger ganska stora plommonformade tomater. Jättebra till pastasås och sånt. Och jag kommer ju använda de här i min produktion för att göra chilisåser. Så jag vill ju ha den typen av tomater. Gärna rejäla tomater. Och den fjärde tomatsorten, det är alltså Marmande, en fransk tomatsort som är rejäla bifftomater upp till 200 gram. Jag har haft lite problem med dem, jag gjorde den tidigare eftersom de spricker. Men nu kommer jag alltså köra en ny omgång med de här och testa hur det funkar på friland. Som sagt, 1 vecka så kommer de att gro. 1 till 2 veckor så kommer de att gro. Om kanske 1 månad så kommer jag att plantera om dem. Och i slutet på maj så blir det utplantering. Och ni kan ju följa med på hela den här vägen. Så det sista jag gör nu, det är att se till att vattna. Ni kanske tycker jag häller på för mycket. Jorden får ju inte vara blöt, den ska bara vara fuktig. Men jag har ju det här såbrättet som ligger under. Och det kommer vattnet kommer att sjunka ner. Jorden blir lagom fuktig. Och sen kommer det att lägga sig på såbrättet så att det hjälper till att hålla växterna fuktiga. Kom ihåg det alltså. Fuktig, inte blöt under hela utvecklingstiden. Det är bara första gången jag vattnar så här våldsamt. Sen kommer jag använda sprayflaska. Det här rejäla vattnet som jag la på, lilla skyfallet, det kommer att rinna ner på brickan under och hjälpa till att hålla fuktigheten i jorden. Det sista jag gör innan jag lämnar de här fröerna och låter dem klara sig själva någon vecka innan jag börjar titta till dem, det är att jag lägger över plast. Här är bara en uppkläppt det är alltså en uppklippt plastsäck och den har som enda funktion
att hjälpa till att hålla fröerna fuktiga så att avdunstningen inte blir så stor. Vill du se hur mina planer för den här frilansodlingen ser ut så kan du se det på den här videon. Där har jag samlat mina idéer och förklarar varför jag tänker köra på friland och hur planen ser ut. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.